Vittnesförhör med Anders Delsborn. Förhöret är påkallat av åklagaren. Varsågod, Anders Delin. Ja, det är tydligen så att du befann dig på Sveavägen den 28 februari 1986 på kvällen. Ja. Och det hände saker och ting där. Ja. Ska du berätta? Ja, jag kör för Järfälla taxi. Jag hade fått 3 stycken flickor från Barkarby station som ville in till Kungsträdgården. Och jag kommer att köra under Sveavägen och få rött lyse vid Tunnelgatan Sveavägen, färdriktning upp mot Kungsgatan. Precis i samma skede som jag får grönt ljus så fortsätter jag färden och hör en kraftig smäll. Varav jag försöker lokalisera och vrider mig till vänster och ser då en man som står och skjuter. Och jag ser även skottet, det andra skottet. Jag tar upp radion och meddelar telefonisten vad jag sett och vad som behövs på plats, polis och ambulans. Och hon noterar det och larmar direkt till centralen. Varav de 3 flickorna som var i min bil fick betala, gå ut och försvann från platsen. Och jag gick över på andra sidan. Mm. Om vi håller oss till det här första skedet. Du står på rött ljus, får grönt och så hör du en smäll. Har du hunnit sätta igång bilen då? Ja, precis i samma skede som jag får grönt ljus så börjar jag precis köra. Mm. Stannar du eller kör du vidare? Eller? Ja. Nej, jag kör vidare och vrider över till vänster och ser då och hör det andra skottet. Var i direkt svänger till höger och stannar. Jaha. Och i samma veva larmar. Om vi tittar på den här kartskissen vi har uppe här så har du hållit Tunnelgatan Sveavägen där, va? Ja. Och du med den kartskissen du står med nosen söder mot Kungsgatan nu så. Ja. Det är alldeles innan man kommer ut i korsningen som de där rödljusen är. Ja, du har ett övergångsställe där också. Som... Just. Och var blir du sedan stående med bilen? Jag hinner ju passera Tunnelgatan. Ja. Och där du ser att det mörka fältet slutar, där stannar jag då på höger sida. Där stannar jag på höger sida. När du passerar korsningen nu, då tittar du till vänster säger du, och så ser du en man som skjuter. Ja. Kan du beskriva lite mer detaljerat vad du ser? Vad det är för personer, hur många de är och vad de gör och sådär. Jag ser en grupp, 2-3 personer. Varav en befinner sig i hörnet Sveavägen och Tunnelgatan där. Vid Dekorima-butiken. Och det är en man som håller pistolen och skjuter på 2 stycken främre personer. Det är 3 personer du ser. Det är 3 personer. Ser du några fler? Nej, inte som jag i min synvinkel så är det 3 personer. Naturligtvis, det är en fredagkväll och det rör sig personer runt omkring. Men inte jag tänkte i anslutning till den här gruppen om 3. Finns det några andra i närheten? Nej. Som du ser. Nej. Den här personen som skjuter nu då? Kan du beskriva honom närmare? Jag har varit så fruktansvärt fullt upptagen genom att larma centralen. Min första tanke var att rädda det som räddas kan. Försöka få fram en ambulans på plats. Men det är en man, ganska kraftigt bud. Och närmare 1,90 lång, 1,85. Kraftigt bud. Han hade en ulsterjacka, en långrock som slutade vid knäna. En vit eller grå med svarta stänk i. Och någon typ av mössa hade han på sig. Jag har beskrivit det förut som en typ Sherlock Holmes-mössa. Man kanske kan vika ner öronlappar eller någonting sådant. Mm. Men en mössa hade han ändå? Ja. Om du minns det. Mm. Ser du... du sa att han höll pistolen också. Du ser tydligen ett vapen i handen. Mm. Andra skottet. Det första hör jag och det andra skottet det ser jag och hör jag. Kan du säga vad det var för typ av vapen? Eller? Nej, det kan jag inte göra. Litet eller stort? Eller? Nej, utav stundens allvar så sa jag att det var en stor och det liknade en vilda västernrevolver. Ja. Men det tanken föll mig in på grund av att jag såg en 30 cm eldsflamma och rök. Det såg minnesflamman. Ja, det gjorde jag. Mm.
Men du kan idag inte säga närmare om vad det var för typ av vapen han hade då? Nej, det var ingen kännedom om vapen överhuvudtaget. Ja, vad händer nu då? Det andra skottet har gått. Ser du någonting mer av de här tre personerna då? Mannen som blev skjuten faller lite i marken. Och kvinnan står böjd över och nästan krypandes runt. Mm. Och mannen som skjuter, han ser ut som att han tvekar på vad nästa steg ska vara. Vaggar lite fram och tillbaka innan han beslutar sig för att springa upp i gränden. Ser du när han springer? Ja, jag ser när han springer. Jag är inte inne i gränden för det står arbetsbotar och sånt i vägen. Jag ser att han försvinner in i gränden. Tunnelgatan in mot Lundmakargatan alltså. Ja. Och han står och tvekar ett tag innan. Ja, han vaggar lite fram och tillbaka som innan han bestämmer sig. När du ser honom skjuta nu andra skottet, kan du säga någonting om hur långt han befinner sig ifrån de andra två personerna? Uppskattningsvis 5 meter. Är det så långt? Mm. Du uppfattar det som att det är flera meter emellan dem? Ja, det gör det. Och han är då fortfarande kvar upp mot hörnet, upp mot dekoriet? Ja, han har gått ut lite grann i mitten där han vill stå då. Jaha. 2 meter ut från hörnet i alla fall. Mm. Hur lång tid kan det här ha tagit, tror du, från att du först får se honom och från det att han börjar springa in mot tunnelgatan? Det är fråga om sekunder eller tar det längre tid? Tidsrum på 20 sekunder kan jag tänka mig. Mm. Och under de cirka 20 sekunderna som du uppskattar det till, är du då, så att säga, rullar din bil? Jag hinner förflytta mig från, jag har fått grönt ljus i mitten på tunnelgatan till ett par meter högre upp på Sveavägen. Och larmar centralen. Och, samtidigt innan, som du ser. Ja, just. Och sen är du tydligen upptagen borta vid bilen med att ta betalt och släppa ut passagerare och sånt där innan du går över till. Ja. Det sista du ser av den här mannen som springer in i gränden, då ligger en person på gatan och kvinnan är knäböjd in till. Ja. Kan du säga någonting om vad den här kvinnan gör? Vi vet ju att det är Lisbeth Palme. Ja, hon är naturligtvis svårt chockad över vad som hänt. Mm. Och i princip krypande runt sin man och sökande, gripande efter hjälp. Och det ser du också under loppet av de här cirka 20 sekunderna? Ja, det ser jag när jag kommit och gått över. Då hade ju mannen försvunnit från platsen. Ja, jag menar det. Men jag tänkte på om du ser någonting av vad kvinnan Lisbeth Palme gör när du passerar korsningen i det här första skedet. De första 20 sekunderna, så att säga. Nej, då har jag inte lagt på minnet. Du sa att hon knäböjde den mannen som låg. Ja. Men något annat? Det, att hon knäböjde, det var nog i skedet jag hade gått över gatan. Men du kommer tillbaka sen? Ja. Och du är säker på att du inte sett några andra personer i närheten av de här tre? I en radio på 10 meter så fanns det ingen. Men jag kunde se inga personer. Nej. Ja, tack. Får jag bara ställa den frågan, vad menas med det sista inom en radio på 10 meter? Radio på 10 meter, ja. Kanske kan förklara mig lite tydligare. Att säga från 10 till 15 meter i en omkrets så uppfattar jag inga andra människor. Från vad då? Runt de här tre stycken som är inblandade. Ja. Varsågoda, advokat Pyrou. Tack. Ja, du stannade tydligen för fördjupställning. Ja. Kan du säga på vilket avstånd taxin eller du själv var i det läget fram till den blivande motplatsen? Ja. Jag har uppgett det tidigare förhör att jag inte är säker riktigt på om jag låg i taxifilen eller om jag låg i filen närmast taxifilen. Det är bredden då på Sveavägen. Ja, jag har tillgång till en skiss och där man hittat in din bil och det kostar man 25 meter någonting fram till den platsen där det här. Det låter rimligt. Låter det rimligt? Ja.
Det första som du noterade då på din vänstra sida, var det skottet? Att det smällde till? Första jag reagerade över att det var en kraftig smäll. Och jag började nästan att leta efter om det var en avgassmäll från en bil eller om det var ett däck som hade exploderat. Mm. I samma veva så vrider jag då huvudet på den vänstra sida och ser att det är en man som står och avskjuter ett skott. Jag tror att du har inte haft någon särskild uppmärksamhet till vänster förrän du hör själva smällen, tycker jag. Inte mer än vad man noterar som taxichaufför. Man alltid kör runt med blicken och observerar folk. Och, men jag fäster väl ingen större noggrannhet på de personer utan jag noterar att det stod personer. Det betyder väl att det kan ha funnits andra människor i närheten av de här tre då, strax innan du hör smällen? Jag är så gott som säker på att det var stod tre personer just där. Och det första skottet, jag uppfattade inte riktigt om du såg att mannen sköt det här första. Det hörde jag bara. Du hörde det? Ja. Och sen det andra skottet, när kommer det då i förhållande till det första på ungefär? Det är ett 2-3 sekunders mellanrum. Mm. Klädseln på mannen, du sa han som sköt att han kallade mörk, han hade en ulster. Det är typ av långrock som slutar vid knäna. Och ingen jacka han hade alltså? Nej, det var en typ långrock som slutar vid knäna. Huvudbonad sa du, det var någonting som påminner om Sherlock Holmes. Antingen någonting mellan en Sherlock Holmes mössa eller en vanlig keps med öronlappar man kan vika ner. Någon blandning däremellan. En huvudbonad hade han i alla fall. Ja, det står antecknat att du skulle sagt i första förhöret med dig det sidan 125 över. Det som dels på en uppfattande man skrev som att han hade en grå herrhatt och en gråaktig ulster med svarta streck. Grå herrhatt, men där har du korrigerat i det senare förhör i sidan 127. Tredje raden nerifrån, där beskriver du huvudbonaden för en blandning av Sherlock Holmes-mössa och en vanlig herrhatt. Jag kan inte med säkerhet beskriva den huvudbonaden. Det var intrycket jag fick just då. Och mannen som sköt här, stod han då till vänster om de andra människorna? Det är skott som du själv såg. Ja, till vänster. I din färdriktning, i ditt synfält. Ja. Advokat Liros, till vänster om vad? Ja, jag tänkte till vänster om... Det blev en person som föll om kullen, eller hur? Ja. Den här krypande kvinnan. Var det till vänster om den här mannen som föll om kullen? I mitt synvinkel, jag från bilen sett på andra sidan Sveavägen, mm, så blir det till vänster. Annars blir det ju bakom Lisbeth Palme och Olof Palme. Mm. Det här 20 sekunderna, jag uppfattar inte riktigt vad du sa. Var det den tid det tog för dig att svänga runt, eller vad var det för någonting? Det var väl den tiden som det tog för gärningsmannen och från första skedet han avlossat skott och försvunnit från platsen. Mm. Kvinnan som du såg som visade sig vara Lisbeth Palme, hon kröp omkring. Hörde du några, om hon sa någonting eller vad? Ja, hon var ju desperat och sökte efter hjälp. Mm. Och hon tillkännagav sin egen identitet genom att presentera sig. Det är Lisbeth Palme, det är ju min man som har blivit skjuten, Olof Palme. Förstår ni inte vad som har hänt? Verkar hon vara hysterisk? Hysterisk, vad ska man kalla det för? Naturligtvis chockad över vad som hade hänt. Hon sökte desperat efter hjälp. Under hur lång sträcka såg du såg att mannen sprang eller tog sig därifrån platsen, sa du det? Ja. Under lång sträcka gjorde du honom? Klart. Under hur lång sträcka såg du honom förflytta sig? Ja, det vet jag faktiskt inte om jag med säkerhet kan besvara. Jag såg att han försvann in i gränden, men i och med att det stod arbetsbodar uppställda då, så vet jag inte riktigt. Ja. Var det mörkt i bortre delen av den här grejen? Såg du det? Ja, vad jag kan minnas nu så tycker jag att det var så. Skum belysning, mörk belysning.
Du hade tagit upp de här flickorna som var passagerare i bilen, var det i Barkarby? Barkarby, ja. Vad skulle de? Skulle till Kungsträdgården. Sa de någon bestämd plats? Nej. Brukar ofta stanna vid Hamngatan och släppa av folk som vill in där. Advokat Ekman. Jag hörde inte, hade du lagt märke till de här tre personerna innan du har första skottet? Ja. Var är de då? Observera att det står tre personer i, runt Dekorima. Om de sen står och pratar eller om de bara passerar förbi där, det kan jag inte avgöra. Jag ser tre personer i alla fall. Jaha, men är det mycket nära bodplatsen? Ja, det är exakt där det händer. Är det där precis där? Ja. Ser du? Ja. Ja, sen stannar du på andra sidan tunnelgatan söder och släpper av passagerarna? Ja. Och på samma sida på den västra? Ja. Hur länge dröjer det då innan passagerarna fick en avval i alla fall har kommit ur bilen och lämnat bilen och betalat? Så fort vi hade samlat oss lite grann och förstått vad som hade inträffat så sa jag till flickorna att vi förstår att nu kan vi inte åka vidare utan jag är tvungen att anmäla mig för polisen och berätta vad som har hänt. I anslutning till mannen hade sprungit därifrån och jag hade ropat upp till telefonisten så fick de betala och gå ut. Ja, kan du uppskatta det i tid eller lång tid idag? Från och med att? Från det du har första skottet till det. Flickorna har betalat och lämnat bilen. Det rör sig om en tidsrum på en 20-25-30 sekunder kanske. Innebär det här också det att du gör alla dina iakttagelser in från din egen bil? Ja. Ja, det. Rättens ordförande, får jag fråga. Du sa alldeles nyss till advokat Ekman att du hade sett tre personer runt Dekorima. Var befinner du dig när du ser de tre personerna? Den observationen gör jag när jag står för rött ljus på Sveavägen i Tunnelgatan. Släppte du blicken på de tre personerna sen? Ja, satte igång. Annars kunde jag inte sett att det har blivit grönt. Nej. Advokat Martin Anderselin. Ja, du sa att den här mannen som sen springer, han var rätt lång, 185-190, tyckte jag du sa. Kan du säga någonting mer om honom, ålder, kroppsstorlek? Det är svårt att göra en bedömning för att jag säger att han hade på sig en rullstol, en långrock, och vad han döljer under den, det är väldigt svårt. Nej, jag tänkte inte så mycket på klädseln utan någonting annat. Nej, jag har aldrig sett mannens ansikte och det kanske förvånar mig själv lite grann, men det har jag aldrig gjort. Nej. Han tvekar en stund säger du, och sen börjar han springa in och tunnelbanan. Du ser, du kan inte säga hur lång sträcka han har sprungit. Men kan du säga någonting om han springer fort eller om han rör sig långsamt? Han rör sig klumpigt, mannen. Det tycker jag. Ja. Inte med en ung mans vighet på något vis. Mm. Antingen är han väldigt vältränad eller så är han i dålig kondition. Mm. Eller halt eller dött eller någonting. Mm. Nu tycker jag han springer lite klumpigt. Han springer klumpigt. Ja. Ja, jag ska bara fråga. Ja, titta. Kan du på kartan där ange hur långt in på tunnelgatan du kan se från din position när bilen har stannat på andra sidan tunneln? Ja, då måste vi ha bodan uppställd. Förlåt? Ja, då måste vi ha arbetsbodan uppställd och de finns inte där nu. Ja, men innebär det svaret att du kan se de där arbetsbodarna som finns där inriten på kartan? Från den positionen när jag har stannat igen? Ja. Det kan jag inte svara på faktiskt. Kan du inte svara på? Nej. Du minns inte hur långt in du såg? Ja, det blir ju en vinkel där och den kan jag inte tala om här på den här kartan. Jag ser hur långt in jag såg. Det blir ju en vinkel där. Ja. Och där, på den här kartan så kan jag inte tala om hur långt in jag såg. Nej. Du kan inte uppskatta det meter heller direkt i minnet. Nej, det kan jag inte göra. Tack. Förhöret är avslutat.